Tjena alla grejsare, det ska bli kul att spela match på söndag. Hoppas ni kommer dit och stöttar oss. Så vi ses på Gamla Ullevi, ha det bra. Kom igen, det är inte så svårt. Det är... Kom igen nu. Det är två. Häng med på resan. Du ska säga... Jag säger först istället. Nej, du säger. Söndag börjar det, jag börjar det. Kommer du ihåg vad du säger? Köp årskort, häng med på resan. Söndag börjar det. Köp årskort, häng med på resan. Vad ska du säga? Jag säger bara, vi ses på matchen. Jag vimmar inte heller bra, det sa jag inte. Okej, vi kör nu. Ja, kör. Vi ses på matchen på söndag. Man är med på resan och skaffar ett årskort. Det var bra.